Ett spår, tre från vänster i det främre ledet, Magnus Djuse i Mellbygård och Rune Anderssons gulblåvita färger. Kvick öppning, tre Foytek Freitaut, invändigt finns nummer ett Global Dependable som får positionen rygg på ledaren. Längre ut i banan, fem Benchmark och även sex Melby Jail. Tre Foytek Freitaut i täten och Magnus Djuse med sex Melby Jail ner som tvåa i andra spår. Det är bra lösning för den här, men framförallt också för Foytek Freitaut. Fem gånger i ledningen gör han, fyra segrar och hästen vann därifrån i den senaste starten. Första gången också med den här racevagnen på. Och på väg upp till den första mellantiden, Stefan Persson, sju Cassius Clay, försökte hitta ner i andra ytter. Det blev galopp, men han hittade rytmen och tappade den. Stökigt längre ner i kön också med det där karambolaget. Det löste sig bra. Och Erik Adielsson, 11, No Talking You, ut som tvåa i andra spår från sitt bakspår. Tredje ytter, två Drill. Fjärde ytter, nio, Judge Dredd Caesar som hade galoppen. Ja, precis. Det kändes så. Melby Yale nummer 6 ska göra nu jobbet och utvändigt om ledaren. Det blir inte helt enkelt. Väldigt bra häst, men han ska alltså slå ledaren, stå emot dem bakom och att springa i positionen favoriten gör. Det är det mest jobbiga för en häst mentalt. 098, första 500, första 1000, första varvet efter 1.12,4. Hur värderar du farten? Det är hög fart, men jag tror också att det här är en häst som tål att gå i rätt så hög fart hela vägen. Och med den där laddningen som blev så visste ju också Carl-Johan Jeppsson att det kommer bli hög fart. Han vill syna sin häst och ha nått positionen han önskade. Från kön 9, Judge Dredd Caesar på gång ut i tredje spår. 10, Jutta Southwind som tvåa i tredje spår försöker haka på. Med från kön även 12, Call Me Gleipner. Och vad händer med 6, Melby Jail? Han ser ju väldigt bekväm och trög ut emellanåt. Ja, extremt trög är han. Och vi får se nu då, om han svarar nu när de kommer via spåren. Ja, det gör han. Det är precis som det brukar vara. Men det är ordentligt fort ute för 9, Judge Dredd Caesar. Och vi har en enorm tempoökning just nu. 1500 meter efter 1.13, 3 Foytek Freitaut, längden till godo på 6 Melby Jail, först i tredje spår 9, Judge Dredd Caesar, 2 i tredje spår 10, Jutta Southwind, 2 i andra spår 11, No Talking You. Når de ledaren? Alltså, han har inte ryckt tussarna på den hästen än heller, och det är första gången med ryckt tussar på Foytek Freitaut nummer 3, så jag tror att han kommer svara bra på det. Det ser oförskämt fint ut för Carl-Johan Jeppssons anhängare. Foytek Freitaut kommer först in på upploppet, Jeppsson bevakar precis allt. Och så är han på väg att rycka. Mitt i banan 9, Judge Dredd Caesar. 6 Melby Jail närmar sig den sista biten. Kommer upp utvändigt om 3 Foytek Freitaut. Det står och väger. 3 Foytek Freitaut håller undan med knappt men säker marginal. Han gör det och han ryckte tussarna på upploppet, Carl-Johan Jeppsson. Kan vara det som blev instivande. Mycket snygg insats.